Mycket varmt välkomna till Svenska Tennispodden som gör comeback, och det gör vi under JSM i Göteborg på GLTK. Välkomna hit Nelly och Ludde. Tack så mycket. Tack. Hur känns det med JSM? Jo, men det känns jättebra. Roligt att spela liksom. Ja, jätterolig vecka liksom. Träffar mycket kompisar och många roliga matcher. Ni känner varandra väl? Ja. Berätta. Nej, men vi har väl känt varandra sedan vi var typ 6 år. Ja, vi har känt varandra jättelänge och tränat med varandra och rest och så. Just det. Men nu spelar du för GLTK. Ja, exakt. Just det. Hur kommer det sig att du bytte klubb? Robin Fagen bytte till GLTK. Och då bytte jag med. Och plus att jag får spela med mer tjejer och sånt. Och nu är vi mitt uppe i spel. Jag vet Nelly, du ska in och spela snart. Ludde, berätta lite hur det har gått för dig så långt. Det har gått bra. Jag har vunnit mina 2 matcher och spelat bra. Så det är en skön start på tävlingen. Något särskilt du är nöjd med? Nej, inte direkt. Det känns bra. Hur är det för dig Nelly? Jo, men det har känts bra. Bra start. Jag ska in i min 3:e singelmatch. Och ja, det känns bra. Mm. Hur gick tankarna inför SM då? För ni är lite favoriter. Mm. Hur känns sånt innan? Jo, men alltså, jag vet ju så här hur jag ska spela. Så, alltså, det var inte så mycket nervositet och sånt. Så det, ja. Nej, men jag är inte jättenervös. Det är en rolig vecka liksom, in och spela matcherna och se hur det går. Hur är det annars? Händer det att ni kan vara nervösa när ni går in inför en match? Ja, absolut. Vad händer då? Hur går tankarna då? Nej, men man liksom... Ja, man är lite nervös, men det är inte... Jag var mer faktiskt när jag var mindre, men inte lika mycket längre. Så det är väldigt skönt. Vi var inne på det lite, men hur hanterar ni den pressen? Känner ni en press när ni ser liksom ett spelträd? Ja, du är första sidan och du är andra sidan i denna tävlingen. Hur påverkar det? Nej, alltså inte jättemycket. Det är mer roligt att vara första. Det är liksom en kul grej. Som, ja, det är ju lite häftigt också att vara första sidan, men det är inget man tänker på så direkt. Kanske mer när man var lite yngre. Ja. Mm. Ja, alltså om man är så här första, andra, alltså då vet man ju att, liksom, att man har gjort något bra. Mm. Så det är bara att fortsätta in och spela. Just det, och vända det till något positivt. Ja, exakt. Hur känns det för dig Nelly? Det här är ju hemmaplan för dig. Känns det speciellt? Jo, men det känns lite konstigt, alltså att jag tränar här varje dag så, men nej, men det är inget speciellt liksom. Mm. Ja, det går bra ändå. Har ni många som... Absolut, det hoppas vi. Har ni många som är här och hejar på er? Och... Ja, men det är mycket kompisar här, så det är väldigt roligt. Mm. Betyder det någonting? Att man känner att man har folk man känner på läktaren? Ja, men det är ju såklart roligt att ha kompisar man känner på läktaren. Och, ja, men det är ju jättekul. Ja, samma för mig. Okej, jag tänkte annars att nervositeten kanske ökar lite ibland när man vet att det är många som tittar och... Det är snarare med att jag blir liksom taggad på det. Ja, det är roligt liksom. Just det. Hur mycket betyder JSM då? Det finns ju rätt så mycket tävlingar under ett år, men just JSM. Vad betyder det för dig Nelly? Jo, men det betyder jättemycket att få ett SM-guld liksom. Mm. Sen är det ju Stefan Edbergspriset. Ja. Så varje SM-guld är ju viktigt liksom. Just det. Mm. Ja, nej, men det är ju... Ingen kan ju ta ifrån ett SM-guld från det liksom, så det är ju liksom... Ja. Häftig grej att få vinna liksom, så nej, man vill ju klart vinna liksom. Ludde, vi träffades i somras i Båstad och då snackade vi rätt mycket om EM, både individuella och lag-EM. Hur ser du på den insatsen nu, så här lite i efterhand? Jo, men det var ju väldigt bra gjort av oss med Patrik och William. Det var riktigt roliga veckor och de är sköna killar och vi har en bra tränare med oss, så det var en rolig upplevelse. Mm. Är det någon skillnad så att spela i lag och eller för dig själv? Ja, det var skillnad. Vi var riktigt laddade där. Alltså det var superkul. Bra. Och sen har det hänt lite grejer på senare tid också. Jag tänker på i Monte Carlo. Ja. Det var en häftig upplevelse. Ja, det var riktigt coolt där. Det var hur fin anläggning som helst. Och, det var häftigt verkligen. Alltså. Och du gick till semifinal i Masters-slutspelet? Ja, jag gick till semi. Så det var jättekul. Och slå alltså Europa 2:an. Hur gick tankarna där i den
Ja, alltså jag var ju rätt nervös innan jag skulle gå in där. Alltså, man kände sig inte så här, men det är ju, man tänker så här, men det var en kul grej. Men sen när man går in på banan där så är det ju, alltså det är ju värsta stora stället och havet. Och, så då blev man rätt nervös. Så, ja, men det var riktigt roligt för att vinna första matchen. Mm. Mycket folk och titta. Ja, inte jättemycket, men det var ändå ganska mycket folk. Det finns saker som kan göra dig nervös. Alltså. Ja. När släpper sånt då under matchen? Nej, men det menar man kommit in i och känner att det är, man börjar komma in i matchen lite mer. Mm. Nelly, ditt största tennisögonblick. Var hämtar du det ifrån? Det är väl typ JSM nu i Båstad. Sen KORAM i Båstad. Mm. Som var lite tidigare. Och sen var det ju förra året när jag vann 14 och 16. Just det. I KORAM, ja. Jag pratade lite med din tränare och du har börjat träna internationellt. Ja. Det gick ganska bra också nu, redan andra tävlingen. Ja, vi vann dubbeln där i J4, ja, Kramfors. Vad betyder sånt för dig? Jo, men det var jätteroligt liksom. Vi hade aldrig spelat innan, så det är ju ännu större liksom. Så går ni vinna alltihopa? Ja, exakt. Ja. Och det är ändå stor glädje att vinna en dubbeltitel. Ja, absolut. Såklart. Vilka är annars, det har ni ju varit inne på själva så, men vilka är tävlingarna som man gärna, alltså som man ser fram emot mest och som man gärna håller sig fram i? Nej, men det är ju såklart de stora tävlingarna i Sverige liksom. Det är ju Salk, Båstad, SM Inne ute och Next Generation, de var inte med i år, men annars är det ju en jättestor, väldigt rolig vecka och så. Mm. Sen internationellt så är det ju, så då är det lite mer individuella EM och lag-EM och sådär. Så det är, ja, då blir man lite extra taggad. Mm. Vad tycker ni om det förresten, att sitta så här och snacka om er själva, er egen tennis och så? Är ni bekväma med det? Lite. Kanske borde bli lite mer bekvämare. Ja, men det... Jag tycker ni fixar det bra. Ja, tack. Det, ja, men det funkar väl helt okej. Mm. Han har gjort det... Några gånger nu i alla fall. Mm. Det var lite värre första gången, men det funkar bra. Hur tycker ni att media uppmärksammar det ni gör på tennisbanan? Får ni stor uppmärksamhet tycker ni? I tennis.se och så menar du? Ja, och i media överhuvudtaget. Jo, men det är ju när vi vinner de här stora tävlingarna. Då går det ju såklart ut på media och sånt. Mm. Men, och sen tennisportalen är ju också... Mm. Och ni följer också tennisen i media. Ja. Ni är genuint intresserade av tennis. Mm. Vad tittar ni helst på? Vilka tävlingar? Jo, men det är ju alla Grand Slams och liksom alla stora tävlingar. Ni försöker se det mesta liksom? Ja, Grand Slams mest. Sen så går det så här lite alla möjliga tävlingar, men man kollar mest på Grand Slamsen. Det är det alla bra är med liksom. Vad tycker ni om era tränare rent generellt? Nu har ni ju chansen att säga vad ni tycker här. Jag vill börja. Nej, men Robin är väldigt bra. Väldigt så här fokuserad och har liksom alltid planeringar på vad vi ska göra. Och väldigt så här proffsig liksom. Mm. Ja. Nej, men jag har ju mycket Mats Willenhag och Johan Hersberg. Och Mats, han är ju underbar, riktigt skön kille. Och det är alltid roligt att vara med honom liksom. Så jag har ju såklart bra träningar också. Mm. Och Johan är också jätteduktig. Han kan ju bra teknik väldigt bra och sånt där. Och, ja, och han är också väldigt skön person liksom. Så det är skönt att ha liksom. Får ni bra stöttning när det gäller matcher och tävlingar och så? Ja. Mats är nu till exempel. Och... Mm. Robin brukar vara på nästan varje stora tävling. Mm. Alltså alla. Och det betyder mycket att coacha med sig? Ja. Det är skönt att ha liksom, hela tiden. Nu ska vi höra vad Robin Fagen och Mats Willenhag tycker om spelarna. Ja, han är ju en defensiv spelare i grunden och har ju alltid varit det. Men känns som att han har utvecklats ganska bra här sista åren här med blir mycket mer offensiv och vinner mycket på sin forehand. Och så har det varit lite bättre också. Så att, men i grunden är han ju en defensiv spelare, men spelar mer och mer offensivt. Hur är han att jobba med på banan? Nej, fantastisk. Han är ju alltid sitt bästa och bra mot alla kompisar. Och spelar egentligen ingen roll vem man tränar med, så gör han sitt bästa och kör fullt. Och framförallt tycker jag då att han är som sagt var bra person. Och även om man då inte skulle spela mot de bästa spelarna så ser han till att göra sitt bästa. Och det tycker jag är väldigt fördel med honom.
Nelly, hon är extremt envisen. Både positivt och negativt, men det är det som tar henne framåt ute på banan, helt klart. Det gäller att vinna hennes tillit. Det gäller att få henne att tro på det vi gör. Det är väl mitt största huvudmål. Tennistekniskt, hur har hon utvecklats sista åren skulle du säga? Ja, men framförallt serv och retur. Hon har blivit mycket tryggare, kan kliva på bollen, ta initiativ tidigt i duellerna. Det är verkligen något som har utvecklats sista halvåret skulle jag säga. Nelly som tävlingsspelare? Fantastiskt bra. Vägrar att förlora, hatar att förlora. Extremt duktig på förberedelser och göra sig ordning för fight. Riktigt bra på. Ja, det var ju Nelly och Luddes tränare vi hörde där. Ni är båda 14 år fyllda nu. Minns du när du började spela tennis? Ja, vid 4-årsåldern ungefär. Mm. Minns du hur det kom sig? Ja, jag hade så här problem med mina knän. Och då så här fick pappa kontakta så här läkare och sånt. Och då sa de så här, ja, det bästa är liksom att hon får röra på sig. Och då hade ju pappa bra kontakt med liksom tränare från tennisen och sånt. Så jag började där och sen började tycka det blir roligare liksom. Mm. Och då fortsatte jag liksom. Jag har fått den här frågan många gånger, men jag vet inte exakt när jag började, men jag var väldigt liten i alla fall. Mm. För pappa, han har ju spelat på college och så vi tränar ju än idag liksom. Så det är skönt och det är jättekul att han har liksom lärt mig sporten och så. Mm. Jag pratade med honom innan. Mm. Han var vad vi brukar kalla genet när han spelade. Mycket känner du igen dig själv i det på något sätt? Nej, inte riktigt längre. Jag var en liten genet förut, men nu så försöker jag döda bollen lite mer. Och inte vara så mycket som pappa. Nej. Men nu är ni ju Sverigetopp. När kände du på vägen att men jag är ju riktigt bra på det här och vill satsa? För nu tränar ni ju varje dag. Mm. Ja. Ska jag säga en sån brytpunkt? Eller? Nej, inte riktigt. Alltså jag har ju alltid velat bli tennisproffs. Liksom. Det har ju varit min dröm. Liksom, och jag har inte riktigt haft så här någon... Idag ska jag börja satsa på tennis, men det har väl kommit med åren, antar jag. Men det har aldrig varit svårt, för det är rätt så mycket som konkurrerar om tiden. Det är kompisar, det är skola. Jo, men det har varit lite stressigt med så här skolan och så, men det är liksom nästan aldrig stört tennisen direkt. Nej. Alltså, ja, tennisen privat. Ja. Vad har ni lagt fokus nu de här sista 2 åren på banan? Mycket tycker ni som har varit en anledning till den positiva utvecklingen? Kan man peka på någonting? Det har varit mycket så här, alltså slipa tekniskt liksom, lite små delar och sånt. Ja, förbättra serven lite. Mm. Och sen, nu har jag precis bytt rack också, så jag har gått upp lite i vikt, eller så här i... Så. Ja. Nej, men jag har tränat min form väldigt mycket, så det har blivit liksom som ett vapen för mig. Mm. Sen har jag tränat mycket serv, på senaste tiden, för det är, man behöver ju utveckla den mycket nu på kommande åren här. Vi sitter här under JSM som sagt. Hur ser ni på era kommande matcher? Du ska in bara om en halvtimme, Nelly. Ja, det ska jag. Vem möter du? Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Nej, men jag tror hon var från Ystad. Mm. Så ja, det blir roligt. Jag har ingen koll direkt. Mm. Hur är det för dig, Ludde? Har du full koll? Jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag möter, men det är ju tredje matchen i JSM, så han är säkert bra. Mm. Och så har ni dubblar också. Såklart kul att blanda singlarna med dubblarna. Vem spelar ni med det? Antonina Tjajka. Mm. Jag spelar med William Reichman, vi ska göra det. Just det, så är det. Ni har spelat ihop förr. Ja. Så är det. Ska vi prata bara kort innan vi stänger butiken här. Framtidsdrömmar. Du har redan avslöjat det, Ludde. Du vill bli tennisproffs. Ja. Det är inget att hymla om. Nej. Nej. Hur ser den resan ut dit, tror du? Ja. Nej, men försöka bli så bra som det går. Och, mina Grand Slams och sånt här. Mm. Om du får drömma, Nelly. Och det får man här. Ja, det är såklart jag vill leva på tennisen och så liksom. Bli proffs och vinna de största tävlingarna internationellt.
Är det några spelare ni särskilt tittar på i den yppersta världseliten som ni tar efter lite grann? Novak Djokovic såklart. Djokovic, Zanelli. Ja. Nej, inte Djokovic för mig alltså. Jag gillar, alltså, jag har alltid gillat Nadal, men jag tycker Sinner spelar väldigt skönt nu alltså. Och Alcaraz spelar också väldigt skönt. Kul att de här nya spelarna dyker upp som förebilder här. Och varför Djokovic? Nej, han har alltid varit detta liksom för mig. Och sen är jag ju serb också. Så är det. Ja. Stort tack för att ni kom hit och stort lycka till under JSM. Tack så mycket.